Ok, kjør da. Bra. Kom opp da. Sykle opp. En gang til? Det kan vi gjøre. Kjør. Jeg får se. Nej, du får inte så. Du får cykla. Du får cykla, Viljot. Okej. Okay. Så kör du så slider. Kom igen. Och så får jag titta. Ja, sen. Nej, då får du köra igen. Klara, färdiga, gå. Bra. Okej. Okay. En gång till. Jag klarar. Kom. Kör. Bra.